Nej, titta lite sådan. Vad är du mätt nu? Mamma! Titta! Mamma! Mamma! Ja, det är ju pappa som sitter här. Du får titta sen. Titta. Ja, men du vill inte ha någon mer mat? Titta. Ja. Du vill inte ha någon russin heller? Ja, vill du ha någon russin? Ja, Robba. Mamma. Isha. Vad har pappa för någonting? Isha. Russin? Mina. Jo, brinner inte så. Du äter väl en och en nu då, så du inte stoppar allt i munnen på en gång. Det är som de spinna. Vad äter du för någonting? Fiska. Är det gott? Får pappa smaka? Tack. Ta. Nej, ta den du. Pappa vill inte ha. Varsågod.